Välkommen till ännu ett avsnitt här från Elite Tech Talks. Idag kommer det handla om AI, eller hur? Ja, precis. Det är AI och storskalig databehandling. Och om man nu ska ha två kärnfulla meningar om vad detta går ut på, vad är det då? Det handlar egentligen om hur kan vi använda AI och databehandling, samla data för att faktiskt förbättra. I det här fallet så blir det mycket om sjukvård idag. Ja, och det här är det någonting som... håller vi på med detta i samhället väldigt mycket just nu eller är vi bara början på det? Det är bara början på det, men vi ser att det här är ett område som kommer att utvecklas väldigt mycket. Mm. Så genom att samla data så kan vi helt plötsligt hitta nya lösningar? Precis. Två prestationer, kan du säga, vad säger du om dem? Ja, precis. Vi har dels Fredrik Heinz, han kommer att berätta om hur kan vi egentligen bevara integriteten när vi samlar data. Så det är integritetsbevarande datainsamling. Mm. Med ett EU-perspektiv också. Och där är EU-perspektiv och där reglerar vi en del saker för vad kan vi egentligen samla och vad kan vi inte samla. Ja. Och sen? Och sen så har vi Gunnar Cedersund som kommer att berätta om digitala tvillingar i sjukvården. Så att hur kan vi använda en digital representation av människan för att förbättra hälsovården? Och om jag nu förstår det hela att vi samlar vår data om oss själva i en digital varelse. Digital tvilling. En tvilling. Ja. Och så kan man använda den som en testbädd istället för att använda dig. Precis. Ja. Härligt. Och sen har vi då som konceptet upplagt ett litet panelsamtal. Precis. Och idag så har vi bjudit in Jonas Björk som är professor i epidemiologi som kommer att fördjupa oss ännu mer i det här området. Ja. Håll till godo. Det blir mycket AI. Varsågod.